Ändå springa någonstans. Kan ju hålla retail också med kulorna. Jo, men det behöver sköld. Ja, det behöver jag faktiskt. Ja, det är lite gaffe så att om de skjuter på mig nu så är jag ganska vulnerable. Jag håller det. De har varit där, okej. Okay. Om det är så att någon skjuter dig nu så avslutar jag dig. Gött. Vet du hör? Så taskigt. Ja, men du får inte de killen i alla fall, det är gött. Exakt. Och så behöver inte jag hämnas på dem. Win-win. Win-win chicken dinner. Win-win chicken dinner. Han var de alltid missar ammon. Åh, kukvägg. Kukhora sprint. Jag ska skaffa lite sten bara här snabbt. Jag ska ändå springa lite. Jag har 15 bandager. Men ta sten på vägen då. Ja, det är det jag gör. Alltså ta sten på vägen då. Ja, men det är det jag gör. Ta sten på vägen då. Käften! Jag misstänkte att du jävlar det fel, men jag tänkte inte svara. Så. Jag såg lite folk längre fram. Här är en slurpy derpy till dig. Hörru, jag såg lite folk längre fram. Ja, alltså, du ser mycket. Rest... De är... Ja, jag vet. Ta det lugnt. Jag löser nej! Det. Nej! Ser ni sköldvatten här idag? Nej, men en RPG! De minder, för du vill ha 10 granater så har jag det här. De ligger på backen där. Jag vet inte vad jag ska byta ut dem emot dock. Ut din SMG eller något? Nej, hej! Jag byter inte ut den. Det är den enda som jag överlever med nu för tiden. Nej, men då tar jag granaten då. Jag byter ut min shotgun mot granaten. Då har jag rakerkast och granater. Det blir bra. Så de där två killarna som jag såg, de sprang här väst 300. Okay. Har du några raketer till mig sen, säg till. För jag har raketkastare. Vänta, vi kollar på en gång. Vad är det någonstans nu? Jag springer just där med den här kanten typ. Jag är ganska säker på att jag plockade upp ett gäng. Oj, men fan! Kasta shotgun shells. Tack, 41 stycken också. Nice. Jag har inte ens en shotgun. Ja. Nej, allvarligt! Gav jag så många, bara för att jag råkar spamma trekant. Ingen kista där uppe, för hade jag hört den? Nej, de har precis varit här, de där killarna. Takpullare har varit där nere i alla fall. Ja, och de lär ju vara någonstans här nu. När väggen kommer så de har nog säkert bara fortsatt springa. Ja, det är sant. Sånt. Nej. På höger sida av oss. Det är säkert detsamma, men det är några andra i alla fall. Ska vi skita i dem då? Eftersom de slåss mot några andra. Ska vi göra det? Ska vi se om vi kan skita i dem? Vi springer lite och hoppas. Det bästa. Jag tar upp big menyn ifall. Men de slösar ju tid nu istället och så kommer vi innanför cirkeln. Där knockade Lonnen igen. Om det var här då. Jo, det var det. För att de slutade skjuta. Jag slänger in en random granater över. Och där kom den andra. Stressar hon lite. Kastar in en granat? Nej, så jag ska kasta 3 granater åt det hållet på. Fan, det kan inte låta bli. Det är så fort du ser en fight så bara... Det är så jävla roligt att mörda. Man annars gör det här i livet. Det är det vi gör att ta och bli... Kan man inte vara psykopat på riktigt? Kan man inte få vara psykopat i riktiga livet så får man ju vara det här. Precis. Men vi kan bli psykopat. Lootbox. Det finns en kista här. Ja, då är jag långt ifrån det snart. Vet jag inte kan motstå de här loot crates. I min kryptonit i det här spelet. Jag tittar bara snabbt här för att ge så... Åh, det är någon som bygger så här. De är här. Bara så du vet så kommer ju de som vi passerade... ...när jag vill komma snart här ut. Ja, här är han. Träffade den ena. Jag sa ju det!
fan så springer du sprungit ifrån mig såklart. Men jag sa ju det. Det har jag sagt för länge sen. Ja, men jag sa ju kistan. Ja, och jag sa att jag hade sprungit därifrån. Så det bara det jag fattar inte. Jag sa aldrig kistan dock. Du sa kistan. Jag sa inte kistan. Jag sa loot crate. Jävlar vad du är kort på kistan alltså. Jag dör. Jag fick wrenchat det där. Tråkigt att spela med det alltså. Du är så jävla tråkigt att spela med det. För att du inte lyssnar på vad jag säger. Nej, men jag sprang, vi sprang ju där vid det där jävla skjulet. Nu är jag plötsligt bara, loot crate! Mm. Men jag redan hade byggt en ramp upp för att hämta den där kistan. Mm. Så märkte du, hur mycket var den kistan värd? Den kostade i livet. Med sån här loot... Men hur mycket var den där loot craten värd? Så mycket värd. Jag fick en guldskar. Alltid när du hittar en loot crate så blir jag dödad eller något sånt. Nej, jag blir dödad oftast när jag hittar en loot crate. Men den här gången var det du. För att ja, du precis. Inte följde efter du? Mig. Ser du? För att du inte följde efter. Ja, men jag hade säkert blivit dödad ändå, för jag hade engaged lite för hårt och så hade jag fått ett sniperskott i huvudet så hade jag varit död. Ja, men nu vann vi den här situationen, fast du inte fick vara med. Nej, det gjorde vi inte, för jag lever inte längre och då kallas det inte att vi vann den, då kallas det att vi förlorade. Du förlorade, jag vann den. Yes! Bara 13 kvar. Hoppas att du blir sniperad rätt i huvudet och dör bara här. Jag lär dö när som helst. Hoppas det. Det är typ ett av de ställen jag hatar mest att avsluta matcherna på. Det är alltid folk som redan har byggt på de här jävla fitthopparna. Eller så kommer de så här helt låg här. Eller dinkelhoppare. Mm. Jävla typiskt att du alltid ska dö när det är viktigt att leva. Jag hatar det här. Du lyssnar aldrig på mina taktik. Hör du någon som har satt en sån där? Ja. Det är min nu. Så bygger du in den som att det är din alltså. Ska du stå och hoppa upp och ner där eller? Du är bra. Det där hörs ju hela banan också, vet du det? Sessar bara så de tror någon har flygit iväg. Ska vi hålla på sådär? Det är väl utstängd. Fäller han alltid ut parachuten automatiskt eller måste man göra det? Det var som du svarade på två saker där. Så fäller han alltid ut parachuten? Nej, man måste väl göra det själv. Nej, den följer ut automatiskt. Precis som alltid. Kommer de att döda dig? They're coming to take you away, haha. They're coming to take you away. Away, haha. Pretty funny farm, the life is beautiful all the time. And I'll be happy to see those. Oh! Jag kan du hålla på i två år. Det är bara för skojs. Ska du hoppa bakom honom nu eller? Nej. Kul att du har en strid här för dig själv. Det hade kunnat varit du och jag om du hade inte varit så kort på den här. Det hade kunnat varit du och jag, min vän. Sen är det bara du. Som vanligt får jag sköta allt. Ska gå och fixa lite te.
Du ser fan till att vinna den här matchen om du ska förstöra så för dig. Oh, no, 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 inte väggingarna får äta mig. Hur går det då? Det går rätt bra än så länge, men... Tog ut de två som du pratade om förut. Tog lootboxen. Bra. Bra. Döda en till. Bra. Nu kommer väggen igen. Lite större problem. Wow, här var någon. Sista nu då. Där. Vilken jävla tur för stormen kommer. Skelett! Vad tur för dig att du... Det är klart!